Som spön i backen står Anna Ernes regn på Sveriges glasmuseum. Skulpturen är en gåva av Orrefors Kosta Boda AB och är från 1996. Anna Erner är född 1948 i Danderyd och är en svensk glaskonstnär och formgivare på Kosta Glasbruk. Hon har samarbetat med Kosta Boda sedan 1974 och har även arbetat som lärare på Konstfack. Hennes glasserie Line är en av Sveriges mest sålda serviser genom tiderna. Anna beskriver själv hur hon vill att människor ska se på hennes verk så här. De ska stanna upp, gå runt och se hur olika spröt korsar varandra och spela, hur ljuset blir olika. Jag önskar att de blir glada, inte andäktiga. Jag tror att den har ganska många möjligheter att anpassa sig efter hur människor känner. En del blir kanske på gott humör av det tokiga att köra ner så sprött glas i så hård sten. Men i första hand vill jag att det ska vara en estetisk upplevelse.